välkomna ska ni vara. Jag och Lena Sleva, vi har förberett en hel del. Helt vanliga julsaker. Kolla detta. Hoppsan. Du har en spegel. Vad är det? Man kan prata i spegeln med människor som har gått vidare. De som är döda. Var finns spegeln nu? Den försvann med din mamma. Jag önskar jag kunde dela allt det här med dig på riktigt, mamma. Jag saknar dig. Finns det en chans att jag kan prata med mamma igen? Tänker jag ta den? Svartskogen är livsfarlig. Det är snart fullmåne och då kommer skogsvarulvarna fram. Var är Nelly någonstans? Har någon sett Valle? Är Valle också borta? Hej. Hur vet du alltså att den här spegeln finns där inne? Om jag inte går dit så får jag aldrig veta. Varför berättar du om spegeln för? Ditt fel där. Alla vill att jag ska glömma bort henne och gå vidare. Spring! Nelly! Nelly! Det är nacken. Är inte han populär? Bara för att han går runt naken. Skärp dig.